så hände det sig. Vid pass 300 år efter Kristi födelse och vid den tiden då den kända världen styrdes av den allsmäktige kejsaren i Rom, att i staden Syrakusa på Sicilien, i ett rikt köpmanshem, föddes en flicka och hon gavs namnet Lucia. Hon blev ett mycket vackert barn, redan tidigt omtalad i hela staden för sin skönhet och främst för sina vackra ögons skull, så stora, så klara och så lysande att de till och med jämfördes med solen själv. I denna tid, när det en gång så mäktiga romarriket genom inbördes strider och moraliskt förfall stod inför sitt slutliga sammanbrott, startade kejsaren, då inte bara världslig härskare utan också allsmäktig gud för alla sina undersåtar, en våldsam jakt på de ständigt ökande skarorna av troende kristna. En dag när Lucia var omkring 10 år gammal kom kristendomen in i hennes liv. Hon lekte som vanligt tillsammans med sina kamrater på gatan utanför huset där hon bodde. Längs gatan kom en gammal man gående. En man vars like hon aldrig tidigare skådat. Och när mannen stannade och berättade en historia, historien om Jesus, lyssnade hon och kamraterna andäktigt. Lucia blev mycket intresserad av den gamle mannens skickligt och livfullt berättade historia och blir till slut starkt påverkad av historien om Jesus. Lucia börjar tro. Lucia läser igen i Bibeln många gånger den historia som den gamle mannen berättade för henne och kamraterna. Hon ägnar nästan all sin tid åt att lära mer om det kristna budskapet. Hon predikar och förkunnar i Syrakusa och hennes tro växer sig allt djupare. När Lucia är omkring 15 år gammal kommer kärleken in i hennes liv. Hon träffar en några år äldre pojke, mycket vacker, men av låg börd. Och hon blir på tonåringars vis häftigt förälskad i den vackre ynglingen. Men i en tid där rang och social ställning bestämmer en människas hela framtid, var en sådan förening, trots kärleken, otänkbar. Lucias far hade redan tidigt, som brukligt är enligt söderns seder, utsett sin dotters tillkommande. Hon skulle om några år äkta en rik framstående yngling, nu i karriären soldat i kejsarens garde. Inför detta förutbestämda och oundvikliga drabbas Lucia av en inre konflikt och själanöd. Ty så sa hennes bibel. Skulle dina ögon vålla dig frestelse, ja skulle du med dina ögon se och falla för djävulen förklädd i skönhet, så riv ut dina ögon. På det att du återigen må se den klara sanningen. Och river ut sina ögon. Och för att ytterligare rentvå sitt hjärta bekänner hon i bikt inför Maria, Jesu moder, sina synder. Och som genom ett under, i ett starkt sken som av eld, får hon knäböjande framför altaret, som ett tecken på sina synders förlåtelse, nya ögon. Om möjligt ännu vackrare och mer strålande än tidigare. Lucia verkade efter den händelsen med förnyad kraft med att frälsa ständigt ökande skaror i sin omgivning. Men detta var svåra tider för de kristna. Förföljelserna ökade i blodig kraft med korsfästningar och bränningar på bål som medel för att från romarriket utrota den kristna sjukdomen.
som nu gav skulden för allt ont som drabbat det en gång så mäktiga imperiet. De kristna fick som råttor leva i katakomberna och kloakerna under de romerska städerna, i ständig skräck för att bli upptäckta och slaktade. Lucia, som ännu undgått upptäckt, besökte dagligen dessa underjordiska gångar, medförande mat och dryck från sitt rika hus. Och för att kunna se och ta sig fram i dessa underjordiska gångar bar hon levande ljus i en krans på hjässan. Så närmade sig hennes 18-årsdag. Den var också, enligt traditionen, bestämd att bli hennes bröllopsdag med den trolovade, som nu hunnit bli kapten i det kejserliga gardet. Under bröllopsförberedelserna insjuknade Lucias mor i en svårartad sjukdom. Och bedjande för moderns liv vid hennes dödsbädd lovade Lucia att om modern blev frisk skulle hon till Herrens tjänst ägna hela sitt liv. Så inträffade ännu ett under. Lucias bön blev hörd. Hennes mor tillfrisknade och Lucia höll sitt löfte och ägnade hela sin tid åt arbetet för Gud med att frälsa och förkunna. Hennes blivande man som åsett det skedda beslöt trots det planerade äktenskapet att ange Lucia för den styrande prefekten av Syrakusa. Hennes brott var kristendomen. Prefekten beslöt att Lucia skulle gripas och korsfästas för sina religiösa brott. Han sände därför en liten trupp under ledning av kaptenen för att genomföra gripandet. Och man fann Lucia i en park i staden. Kaptenen, som trots allt älskade Lucia för hennes skönhets skull, kunde dock inte möta hennes blick vid arresteringen, utan sände fram en av sina män för att gripa henne. Denne, som var stor och stark, kunde, när han försökte, inte ens rubba henne där hon stod som fastvuxen vid marken. Han kallade på hjälp, men trots att alla soldaterna tillsammans försökte, kunde de inte rubba henne ur fläcken. Hennes ögon strålade som av en inre glans när hon stod med högburet huvud. Och förskräckta drog sig soldaterna tillbaka till kaptenen för att berätta vad som hänt och av denne få nya order. Kaptenen befallde sina mannar att eftersom hon inte kunde flytta så skulle hon brännas på bål på platsen där hon stod. Sålunda samlade soldaterna i hast ihop en mängd torra grenar och ved. Man återvände, reste Lucia och byggde ett bål kring henne där hon stod. Man hällde olja på veden och tände på. Men då inträffade detta, att lågorna som brann kraftigt och klart, helt omvälvande henne, inte förmådde röra henne. Och när bålet brunnit ut stod hon fortfarande kvar, helt orörd. Soldaterna började gripas av paniken för detta oförklarbara. Och kaptenen, som nästan i trans åsett det skedda, gav skräckslagen order om att hon skulle lösgöras och kastas i en närbelägen damm för att dränkas. Men Lucia flöt. Hon flöt på vattnet som en båt. Och trots att soldaterna band tyngder vid hennes kropp och även själva försökte pressa ner henne i vattnet, kunde de inte få henne under ytan. Nu spred sig paniken öppet bland soldaterna. Och kaptenen, som ansvarig för både angivelsen, gripandet och avrättningen, grep darrande av både skräck och vrede sitt svärd, tog ett steg mot en knäböjande, bedjande Lucia, fattade med båda händerna runt svärdsfästet, måttade mot hennes hals och högg till. Och nu lyckades han. Så, enligt sägnen, föddes, levde och dog hon den 13 december år 304 efter Kristus. Och därför kommer hon till oss än idag, med ljus i håret, bjudande mat och dryck, den natt som en gång var årets längsta. Ljusets drottning, Lucia.